är det redo. Och jag såg att kvinnan var berusad och blodet från det heliga och blodet från Jesu vittnen. Och jag såg på henne med stor förundran. Och ängeln sa till mig, vad undrar du över? Jag ska ta om för dig hemligheten med kvinnan och med odjuret som bär henne och som har de sju huvudena och de tio hornen. Odjuret som du såg, det var men är inte mer. Det ska stiga upp ur avgrunden och gå mot sin undergång. Gick han? Ja. Konstig gilla. Men skulle inte du vara hemma förrän första imorgon eller? Nej, vadå det?